Hallå där hörni, välkomna tillbaka till en ny reaktionsvideo. Olle fortsatt här, vi kommer fortsätta mata på. Det är kul. Det är det. Så, har ni inte missat alla tidigare reaktionsvideos jag gjort så finns det en jättelång spellista med allihopa. Och tack vare den här videon så har jag lagt upp en reaktionsvideo om dagen hela april. Maskin. 30 videos varje, eller så en video varje dag i 30 dagar. Så, om inte det förtjänar en like, då vet jag inte vad det är. Har du gjort det för någon gång? Nej. Nej. Så vi sätter någon typ av rekord här. Ska vi se hur länge den här streaken håller igång. Och ni får ta visa support så kan jag fortsätta. Vi ska kolla på roliga ögonblick i fotboll. Och en anledning till varför jag valde det här klippet är för att det första klippet är svenskt. Mm. Som hände väldigt nyligen. Men annars är det liksom random fotboll. Kul. Typ. Så vi får se. Du har förmodligen sett det. Det är Hammarby och Häcken. Har du sett det? Ja, jag har sett det. Ja, det är det första klippet. Vi tar och kollar. Vi länkar den i Facebook. Ja. Oj. För det... Det är sånt här man ser i såna här compilations. Och det brukar aldrig vara svenskt. Ja, det är så illa det där. Det är så dåligt. Han är dock svinbra målvakt. Nu, vad händer här? Åh! Du ser, det är Tottenhams tränare. Han gör ingenting. Han står där så länge. Fattar ingenting eller? Har du sett där? Nej. Nej. Det är han som kommer få rött kort. Han får rött kort. Och det var han som stod helt stilla. Han fattade ingenting. Får vänta för vad? Det fattar ingen heller. Det var ju nej, utan det var ju tjafs. Ja. Och då tänkte jag antar att domarna tänkte att han var med i tjafset. Han står ju bara här. Det var den här matchen mot Brighton då Brighton skulle haft straff och allt möjligt och så här. Så det är han, du ser Brighton spelaren reagerar ju till och med också. Ja. Han fattar ju ingenting. Domarnas partner måste han. Jag vet faktiskt inte. Är det Madison? På Walker va? Ja. Åh. Oh. Vänta. Varför går ingen på? Vad är det här? Vad händer här? Det där måste ju vara något uppgjort. Alltså andra laget också. Det måste vara uppgjort. Ja, om det inte är det så är det galet. Men du ser ju, det måste vara det. Right out of my south. And that was honestly the fastest I could move. Så han var skadad och kröp in på planen. Vad fan? Aldrig sett han lik. Nej. Nej. Ja. Och domaren. Wow! Hejdå. Han inga dobbar, han inga dobbar. Det är ju va? Fick han kort? Det här måste vara någon uppvisningsmatch. Ja. Svintrött var det där. Arshavin var det, exakt. Nej! Nej! Dra upp shortsen! Hörru! Stadium money. Mm. Sjukt att VM var i vintras alltså. Ja, det är galet. Skott. Oh, är det någon målgest nu då? Ja. Ah. Det är ju en kul målgest faktiskt. Ah. Det är inte så kul dock. Nej. Finken då. Ja. Vad är det för målgester? De här gör ju liksom aldrig mål. Nej. Det är detta de gör liksom. Ja. Det är de där spetit. Vad stod det? Grealish, can I have your shirt? I have big calves too. Det är kul, det är kul. Men det var Notts County, men var, ja. Också uppvisning, Neymar. Står han offside? Men... Nu så. Åh, jag tror han ska missa. Jag tror han skulle missa. Men att han inte fattar att han ska... Men det är en kid va? Ja. Och vem är det här då? Nej, nej. Bruno går och sparkar. Hallå. Upp. Oh, vilket mål.
Ja, de blir exakt. Var Rooney och någon mer? Ja, det är Matic nu, va? Vad hände? Nej. Han gick... Ja, exakt. Just det. Han skadade sig där. Nej. Jo, han skadade sig. Han... Ah, fan! Ej! I ett firande. And he got an injury celebrating the cup. He put shin pads, but he didn't put the tape. Ja, det var därför. Ball off the striker. I don't think it's a foul. I think he gets the ball share, but yeah, love it more. Men vad, det ska hända någonting. Jaha. Kocken. Ja, det var, ja, det var. Var det den matchen alltså? Ja, det var förra veckan. Ja. Aj. Vad händer här? De vet att han ska... Vad händer? Han är ju psykopat, Robertson. Ja, det är ju psykopat. Aj. Det är ju psykopat, Robertson. Ja, jag vet. Fy fan, vad händer här? Han får springa bredvid. Det är Messi. Hans grabb. Vem gör han det till? Ja, det är till Suarez. Han sitter och sitter och fattar ingenting. Ja, ah, det här har jag sett just också. Det, just. Mm. Och så får han payback. Ja. Är det det? Nej. Tränaren gör tillbaks en annan match. Ja, ah, det är som att han firar mål, eller domaren. Det var det de menade, va? Åh, vad länge sedan. Men vad fan gör mål? Han tog det med handen, va? Ja. Ja. Han har inte behövt ta mig ändå, han har ju fått nivå. Ja, ah, det är bort sig. Nej, de bara, vi har bara tre stycken. Han är bort sig. Ja, ah, det är Zuma, det här kommer jag ihåg. Just det, och så avslutar. Rydiger, jag leder han. Ja. Men det här, Rydiger gjorde flera gånger. Zuma. 100 meter. Det är så bra ja, gjort. Jag vet. Jag skrattade som... Ja, jag skrattade också när jag såg det. Just det, och sen... Så blev han svinlack. Han måste ju få kort där. Ja, exakt. Smasnatt tänkt alltså. Jävligt snabb. Bra gjort. Ja. Men vad? Jag skojar. Är det Neymar igen i så uppvisningsmatch? Alla var inte med på det heller. Ja, det var kul. Ja, nej. Neymarzito. Ah, ungen som lurar. Han är för gammal på sånt där. Thiago Silva, ja. Ja. Han är inte förlåt. Ja, låt tackan vara, för fan. Aj, vad händer? Nej. Nej. Aj. Fabucci. Ja, verkligen. Skickar in den. Aj. Det här är ju samma match som vi såg i början också. När målet gjorde mål. Det är ju bull. Ja, vad är det för match? Nej, träffa domaren. Nej. Det är dock ingen jättesnäll pass. Ja, men ändå, vad fan. Va? Han gjorde det med flera. Ja. Men vad händer? Ja, det är en läggmatch. Det är ju det där, De här fick nog spela vidare professionellt. Förlåt, en häst. Hallå? Vem är hästen? Vad fan händer? Nej.
Han vill ju ta den där grejen, bollpojken. Nej. Ja, han blir ju fan förbannad. Ja, jag bortser. Alltså det fanns, några klipp var ju riktigt jävla nice. Vissa är såhär, det är inte kul. Nej, exakt. Det är inte kul liksom. Men hoppas att ni tyckte det var kul ändå att kolla på det här tillsammans med oss. Exakt. Precis, vi syns och hörs i maj blir det, alltså på måndag. Så ska vi se om vi kan fortsätta den här streaken. Det blir det. Så vi syns och hörs, stanna med. Hej då.